Ska jag? Fem och en halv är ner då. 90.05 då. Ja. Kom in du också, Jeffsyn. Jag rullar sakta. Vart är du någonstans då? Välvet. My cop by the sea. Så var är vi på i världen? Var har vi bara? Jävla massa folk ute och åker. Och där borta är vi. Ja, just det. Äntligen hänt någon 100%. 1S. Där. Att leta Lasse faktiskt i manualen, den riktiga SFIN. Och de har lagt till en, vad minns jag om det var, jag har ingen minne att det stod på AI, men AI är sån att man ska alltid lägga in startbasens 90-nummer för att vara säker på att få rätt initialfix på kärnan. Det stod som en anmärkning. Jaha. Det är kanske därför som de ändrade det till det här. Att det blir, ja, den är ju inte sån, alltså den ligger ju inte inne, det gjorde den ju förut i DCS, men ja. Undrar om det är därifrån det kommer att de ändrade det. Jag tänker, när man flög och de landade på en basen så fanns den ju i systemet, tyckte man, i sin e. Ja, den gjorde det, men det stod faktiskt som en anmärkning i checklistan. Men ni fick aldrig B0 då när ni tryckte sen vidare på knapparna? Nej. Nej, det hade alltid. Det har jag aldrig. Det är något jag inte känner igen annat än från DCS. Men vi matade, så AI:n, vi hade ju ingen cartridge, eller vi matade ju alltid allting. Kärnan var ju nollad när vi satt oss i den, så att säga. Vi var ju tvungna att mata lålalägen och sånt. Vi hade ju ingen datastav alls i den. Fast gjorde så. Man lite fixa på vägen också ibland. Ja, just det. Exakt. Så det var ju helt annorlunda det vi höll på med. För man på S hade vi matade in ett antal ekon, och vet jag 17 om det var M-punkter eller B-punkter som vi matade på. Jag vet inte hur det var. Nej. Och sen tog man en efter en, va, sen och åkte fram och tittade när man körde fredsmässigt. Nu ska vi se, vem är det som rullar tvåa nu på höger? Det är Velvet. Det är du, och så kommer det någon som trea där. Det är Gallo. Gallo, och så är Lasse. Vad är Jeffsson hans då? Jag håller på att starta upp, dra nu så försöker jag hitta tag på er. Det kommer ju svårt. Ja, det vet jag inte om vi klarar av. Vi kör diamant eller? Vi kan köra diamant, så kan jag lägga mig som kolon då. Du är där. Ja, eller om Jeff kommer så blir det en rot i varje. Ja, just det. Varje vinge så att säga. En pil tjusigt. Men du är ju i närheten där. Ja, på... jag ser det rakt fram här. Ja, vi kan väl vänta på den lilla minuterna. Ja, det är ingen bruska. Där kommer du. Hygas på. Ja, det är lika bra inandas ordentligt. Ja. Jag la upp en bild på cockpit där, ifall de är nya. Jag ville se hur det såg ut i verkligheten. I foto. Skiljer det mycket då? Det är väl olika versioner då kanske? Nej, det skiljer ingenting. Faktiskt. Femman är på plats. Okej, då ska vi starta zon 2 på kul då. Vi tar full gas. Eller 3, 2, 1. Bang och bang. 3, 2, 1.
Vilken server är vi på här då? Välvet. Jaha. Alltså jag går nästan förbi dig på zon 2, jag fattar inte. Där. Du flank direkt för dig. Alltså. Släcka ner vid 700, 800 eller ja, 750 samlade. En, två, tre, fyra, där är jag med nästan. Ja, men nu börjar vi åka då. Jag tar zon 1 så ligger jag på den. Helt hållet. Du och jag är Jeffs ju.
Går upp i zon 2 ett tag så får lite höjd att jobba med.
Den dykte upp någon i högerspegeln här ibland. Det är mer bra. Det syns på hela flygplanet där du belastar. De har gjort någonting på... Jaha, du. Uppdateringen, tror jag. Det är lite avlösning. Ja, det syns på hela kroppen där när du drar nu. Mm. Det kan ju ha att göra lite med servern också, vad det är för temperaturer. Jag har ingen aning alltså. Nej, men jag tyckte det stod någonting om att de hade gjort någonting. Att det skulle ja. Det är inte bara de där vingspets. Nej, nej. Det är hela flygplanet. Det löser av lite mer. Ja, just det. Mm. Ja, men det är ju lite snyggt. Tjena, tjena. Tjena. Ja. Jag var bara uppe och visade sig i spegeln. Jo, det var snyggt. Jag ser det ibland. Ja. Det. Så jag har 65%. Bra liten skolupplåtning här. Nu kommer du där. Vart är ni och flyger då? Ingen aning. Och vart har man upp? Ja, ja. En av, på någon karta i alla fall, hörs det som. Ja, vi är på min server, Velvet server. Det blev lite spontan förbandsflygning här i fem grupp. Plåga livet ur mina kollegor här. Det var förnamnet. Ja, men jag har lite ny ibland F3 där och ni hänger med alldeles för bra där, så att jag... Betyder, kan hänger med för bra, jag tycker. Ja, det, du var ute och fladdrade lite, men då fick du en liten motsägning där, så samlade ihop det snyggt, så såg jag för. Det är för långt mellan gångerna. Ja, det är det. Det här får ju inte gå till. Nej, men det är ju med i manövrarna, så att så. Vi åker samma håll allihopa. Samma håll, ja. Ja, det är inte över än, Lasse. Nosen pekar åt samma håll. Ja, men hade vi haft G-kraften nu då, den var nog varit jävligt svettig. Ja, jag har inte legat under 2 nu på... Men det gjorde jag inte i verket. Jag brukar trimma bort 1G när jag flög så här. Så Håkan Brant och någon där som sa alltså att jag fick ta på stora G-brallor när jag skulle vara gruppchef också. Och GFS. Stora på spaningen drog man av 1G. Ja, exakt. Ja, 1G det är ju normalt liksom. Det gör ju ingen varken till eller så. Vi hängde ju också rakt fram. Och... Första G räknas inte. Jag har faktiskt haft 9,9G på en 32a, så har vi haft mina G. Då har du haft, ja, 8,4 har jag haft. Men vad var det Uno skrev? 18G på en drake? Ja, de lär ha haft något sånt där, ja. Det var en landning i Uppsala. Och den överlevde källan, men jag tror att den blev skadad för mig i motorfästena. Ja. Var inte det Dick Stenberg som... Var det Sten? Chefen. Jaha. Ja, jag gjorde en stress med Sava, en halvroll i nivån som man inte kom ut utan och körde... Fick lite för fart där. Men jag läser just en bok, massa, ja, Flyktiga minnen heter den här, fick jag på den. Massa, som har skrivit ifrån flera, Janne Nordin. Ja. Majsasen, han var över 11G, en J29. Oj. Under GFS-en, en grej där, så att... Det var inte helt hållet hans fel, men... Den hade nämligen ett moment, den hade så här tackande när de kom på Mach 086.
då ville kärran dyka, och då var det ett inbyggt sånt där att då tog den upp lite grann, eller den gav lite höjdroll. Och han var i någon jaktstil och låg alltså med från början hög belastning, och så kom han till 0,86 och så kickade kärran till ytterligare belastning, så då var det över 11 g. Den var alldeles skrynklig. Sen de skrotade den, sen hade den så skjutmål. När jag passerade 1000 meter och så smällde det bara till, så svimmade jag av. Och sen vaknade jag på väg ut ur mål. Hade den satt sig i kommunen. Det var nog nära ögat, som man säger. Då var det hyfsat nära. Ska vi se vad det är. Jag drog av lite med tummen. 7,5. Jag och Janne Nordin, vi hade en ganska spännande start från Oslo Fornebu en gång. Vi skulle taxa ut för start, då kom det en trycktank flygande inom luften. Oj. Oj. Och landade mitt framför näsan på oss. Oj. Då hade de en mekanik hade satt i för tunna eller för svaga bultar i den här inspektionsluckan, så att de luckan for iväg, och den åkte iväg som en sån här Saturnsaket inom luften. Oj. Och luckan gick igenom ett par bilar på parkeringen utan Fornebu. Herregud. Ja. Och det konstigaste var att vi försenades en minut för att Redcap skulle berätta en vits som man missade. Så han tog en gång till och tajmade det. Hade det varit en minut längre fram, så hade vi fått den i skallen istället. Så det var en jäkla tur för att han missade sin vits. Jag var ganska cool och jag styrman, så sa jag bara "May we backtrack instead", så jag bara tufft. Nej, stopp. Och det var 17 maj också på det hela. Jag pratade med Janne, är ju med i Sesam, han träffade ibland på lunch och sånt där, Janne. Ja, 18% har nu. Okej. Okay. Ingenting. Från ingenting, då gör vi så att jag släcker ner sakta. Jag letar efter en bas någonstans. Det plingar i min maskin. Och fan, oj, nu är jag. Ja, jag ska nu kan jag trycka bort. Oj, jävlar. Det här var en av de jobb jag har gjort i år. Ja, det var en riktig lektion. Det kändes ju annorlunda och allting. Ja, det känns nog överallt, tycker jag. Ja, men vi var ju med hela vägen, ja. Ja, visst. Det kan jag skylla er själva. Det var sjukt ovant. Ja, men var skitkul. Det var ju riktigt kul faktiskt. Ja. Vi ser lite vad vi hittar på banan där. Jaha, där. Ja. Ja, jag går ut lite grann så vi får lite komma ifrån andra hållet. Vi kan ligga kvar så länge, så går jag ut och vänder 180 grader. Ligga kvar i landet. Jesus. Kan jag har 40 grader kvar att svänga. Ni kan ju ut sakta på flank höger och långflank där. Ja, då ska jag flytta på mig. Kommer vi. Det
blir ju utbrytning åt vänster. Vi kommer tvärs kanske. Jag vet inte om vi har bananen någonstans här. Där har vi den här. Väldigt. Nära. Jo, det är det. Jo, just det. Kontakt. Fyra någonstans då? Vi bryter åt vänster här så småningom. Ligger bakom dig, Jeffs ju. Jaha. Kan du ligga före mig? Ja. Han går förbi då. Oj. Vad säger jag? Oj. Det är lugnt, jag tar rygg på dig. Då är allt uppe här. Här då, jag ligger på dig. Ja. Nej, var tvungen att kliva ur fram och tillbaka. Hitta ingen nosserver. Då bryter jag vänster där. Nej, pils. Två pils. Tre pils. Gäller bryt. Jag har ingen koll på riktigt banriktning eller på det stället. Men... 0321, va? Ja, ungefär då. Tror jag. Stället där då. Ja, det ser ut att stämma. Där har vi banan. Ja, oh, det stämmer. Det blir inte så bra, Jeffs, men du klockar inte mig. Det var bra i alla fall. Nej, saken är. Nej, ingen fara. De går på vänster. Rakt ut på 10 meter är väl FFS-mässigt, jag vet inte. En, två, där. Jag märkte att man ligger i radeläget här, går att styra och köra med hjälp av stickan. I sidled alltså. Den svänger. Gör den när du har satt ner noshjul då, va? Gör den det ändå? Ja, lite. Ja, det går alltid att styra den. När jag är på backen kommer den att styra genom stickan i sidled. Lite grann. Svagt går att styra det. Ja, jag brukar använda det när jag ska... start, och för grejer med pedalerna blir det alldeles för mycket, då är det bättre att ta stickan lite och finjustera. Ja, just det. Just det. Det var ganska nyss. Clear right. Ja. Brum och slick vid lampan. Tusan har vi. Plattan, det är bort har vi. Ja, men då är det stort sett nere hela. Måste att man kom ner i ett stycke också. Dessutom. Och där är en tomt.
jäkla lång tankbil det står här då. Ja. En, två, tre. Många kubiker den. Oj. Men såg du inte när de plockade upp tankarna på Arlanda för många år sedan? Det var några ibamse grejer. Jaha då. De hade ju krav på sig att ha reservbränsle. Ja, ja, just det. Nedgrävt. Nedgrävt, ja. Det fanns ju ett antal sådana här bergrum också med bränsle. Ja. Ja. Ja, men de är borta. De är borta, ja. Men de hittar ju diesel i något jävla berg nu. Ja, det var, de skulle ha en som värmekälla istället. Det var inte så. Uh-huh. Hittade man diesel. Ja. Som har glömt bort. Jaha. Det var det. Ja, det var skit. Tusan. Alla är inne. Väldigt vad svarta maskinerna är. Alltså jag tittar på dig. Till höger om mig nu. Alltså. Ja. Det är alldeles svart. Alltså. Det är inte snyggt det här. Ja, det är fel grön färg också på något vis. Det är... Ja, det är fel. Alltihop är fel. Det är för mörkt. Ja, men det märkte jag förut. Att på natten på Viggen, den är helt... stod i strålkastarljus. Det var helt kolsvart. Det var det, ja. Som ett svart hål typ. Det reflekterar inte någon ljus eller någonting. Det såg jättekonstigt ut. Det hände någonting med det. Var det inte något PBR de skrev om att de hade lagt in till? Jag vet inte vad det är för någonting. Nej, inte jag heller. Jag ser knappt din röda nuffra på fenan här någon gång. Alltså, det står bredvid mig. Det är lite synd. Ja, kunde bara skjuta ut sig. Nej. Nu blir det klockan 7:30 för er som ska lägga pinnar ja. På braken. Ja, men tusen tack. Jag stänger av nu. Livsö. Jag vill fortsätta. Tack så mycket. Jättebra, kul. Tack, hej.